Då var det dags för del nummer 13. I förra veckan fixade Tobias huvudbromscylinder och lite andra små prylar. Så nu ska vi se om den här racerbilen startar så vi kan ta en runda runt kvarteret nu innan besiktning. Jag lämnar dig i 3 sekunder så börjar du med nästa grej. Mm. Det var. Jag köpte torkarblad. Ja. Eftersom det här gamla, det finns ju inte längre, så vi får tag i ett ny. Det går säkert att få tag i sådana, men inte i den stora butiken vi var hade de inte sådana. Ja, men kollar man här så är det ett hål en skri där sen. Så det ser nog gå. Oj, oj, oj. Jo, du. Japp. Jag var ju nere här tidigare och skulle försöka fixa spolarmunstycket. Ja. Det var inte roligt jag själv kan jag säga. Det var inte spännande. Nej, jag blev ganska arg så jag gick in. Förbannade skitbil. Okej, okay. Vad hände då? Dels så drar slangen rätt. Mm. Det hålet det var lite mindre än vad slangen är, så det tog en liten stund att få igenom. Och när jag väl fick igenom den så hade jag dragit igenom i fel hål. Ja, så då blev jag jättearg. Förbannade jävla slang. Att hålla på med gamla bilar, det är jätteroligt. Så nu har jag dragit slangen och sen ska jag sätta dit det spolarmunstycket själv då. Ja. Problemet är att då tappar jag muttern och då försvann den bakom instrumentpanelen där. Och det är lite väl trångt där inne kanske. Ja. Så jag tänkte att man kanske ska hjälpas åt med det sen då. Ja. Jag är säker på att det funkar innan. Det är nog glappt, alltså det är dålig kontakt någonstans. Oj, oj, oj. Funkar ju. Ja. Den där med. Perfekt. Nu ska vi montera slangen till spolarmunstycket. Spolarmunstycket satt inte så bra till. Nej, det gjorde inte det. För det gick inte att skruva själv. Nej, det hade jag aldrig gått själv. Då behövde man dubbelt så långa armar. Ja. Så nu är det slangen som ska på här inne. Ja, är vi redo då? Testa. Jajamän. Det blir inget bra det här. Inte riktigt så bra som det var tänkt. Ja, kan jag med vattenspridare? Jag får åka i trädgården och vattna blommorna. Ja. Måste nog rikta om den lite. Ja, jag tror det va. Funkar ju radio. Jag tror högtalarna har gjort sitt va? Ja, det låter så. Ja, nu är all el klar. Ja. Det är dags nu va? Det är dags. Jag tror alla har väntat i flera månader på att... Nu ska hon provas. Är du redo? Ja. Ska vi starta den här racermaskinen då? Är du spänd? Lite. Jag har ingen aning hur det här ska sluta. Sjok ut! Kör vi då. Ja. Ingenting? Nej. Man har varit och pillat på någon kabel som har lossnat då tror jag. Jag får kolla där under då. Men batteriet kan vi inte ha dragit ut. Nej, det tar vi knappt inte. Det blir ju lite misstänksamt för stereon och det dör ju när du vrider om. Så? Ja. Ja, det tyder nästan på det. Då har den ju stått och tjuvdragit. Jag har latchat med en del med ström ju. Vi får se om det blir någon skillnad. Prova om det händer något nu. Ja, det luktar bensin i alla fall. Vad var det? Startmotorn. I frågan ska man ha mer chok. På vad? Jag vet inte ens om jag växer ni eller inte, för den här är ju så jävla... Jag snurrar inte i alla fall. Ja, vi får väl se. Jag släpper nu. Nej. Hallå. Riktig racerbil. Slocknade lampan, eller? Ja, men då laddar han ju. Den låter som en V8 nu. Jajamän. Woho!
Laddar den eller? Han är uppe på 13,6, han laddar ju. Vi frågar hur länge han ska få stå och gå på chåken. Testa, släpp in den lite. Ska vi stänga av? Ja. Hörru, man kan ju konstatera att ingen katalysator i alla fall. Nej. Fy fa... Den går ju! Jajamän. Men vi måste ju ha läkt upp batteriet, va? Ja, det har vi gjort. Vi har hållit på rätt mycket med det. Frågan är bara var den där vakuumanslutningen är någonstans. Ska vi bara starta en gång till? Ja. Bara lite försiktigt, bara dra igång en gång ska jag känna. Här är det nog inget i alla fall. Gasa lite. Vad är det? Det var den. Det är vakuum där. Superbra. Så vi har på den på vakuumklockan på fördelaren. Sen vrider tändningen lite. Är det dags att hissa ner den här då? Det gjorde vi sist. Vi höjde den ju först bak, va? Ja, utan dig Tobias hade det här aldrig gått. Tror inte. Nej, jag hade aldrig gått utan Tobias. Så vi kallar oljan innan vi... Den ska vara som O'boy, då är den bäst. Ja, då är den bäst. Det bästa är om den är grå. Då har du med vatten i. Akta lacken. Nu är det nog läskigare på. Så du får nog vara med och... Det är nog bättre jag sköter domkraft och pallbockar. Får du vara med och hålla så han inte vill gippa. Hur ska vi göra med den andra nu då? Ja, det är bara att springa över tallen. Ja, men... Ja, men jag håller. Nej. Nej. Ja, men håll du då. Håll du då. Är du med nu? Ja då. Helvete vad läskigt det här var. Nu är vi nere. Ja, så ja. Nu får du ligga och efterdra. Ja. Då ligger jag och håller emot bilen med foten här bak. Hela bilen gungar, vet du. Det ska bli otroligt intressant att få prova den här nu. Ja. Du får ta första rundan, för det är du som har gjort mest jobb. Får jag den här? Ja, det tycker jag verkligen du ska ha. Det är jag som får testa när det inte bromsarna fungerar då, menar du? Ja, det är du som har bytt dem. Ja, det är ingen att skylla på. Ja, det blir spännande, men det jag är lite fundersam är om jag får i växlarna. Det värsta är att jag har arbetsskor på mig och det är väldigt trångt vid pedalerna med. Men det går. Det går. Slår du inte i huvudet då? Jag är inte långt ifrån. Du ser hela bilen vrider sig när du gasar, vet du. Det är ett bra vridmoment. Eller? Ja. Börnar ju. Han spekar ju. Det är härligt att vara utan servo, va? Ja. Det går ju bra. Ja, ja, för fasen. Får du gasa lite? Det går ju rent och fint nu. Ja, den är schysst den här bilen. Nu blir det bara en kort tur runt kvarteret så att allting funkar innan besiktningen. Så en riktig åktur blir det i ett annat avsnitt. Är det någon glassbil då? Ja, det är det. Ja, han gick ju fint nu. Ja, han går jättefint. Hur är det med temperatur och sånt där då? Han ligger där bra. Han är inte på mitten ens. Man får nog alltid ha ner i varje ruta. Känns härligt. Ja, det känns fantastiskt. Åh. Skönt. Tur att, att vi inte har hunnit besikta den, för jag har inget körkort med mig. Nej, inte jag heller faktiskt. Ja, man blir lycklig av att åka den här. Det är roligt när man får lite belöning av arbete. Bromsarna har vi testat. De fungerar. Handbromsen funkar med.
Men allting verkar funka nu i alla fall, så det känns ju bra. Det funkar ju allting. Ja. Allting är fixat. Det är ju bara besikta den här ju. Ja. Hallå, hallå. Tjena. Är det mecka moppe nu som gäller? Ja, måste ju titta över grejerna lite. Hör du, jag har varit besiktat nu, ja. Ja. Och det gick ju kanonbra. Vad gjorde du? Jajamän, det gick hur bra som helst. Ja, gött. Tvåa för fult utseende. Ja. Och sen nedslag på reflektorerna fram fick jag. Ja. Men ingen ombesiktning. Så det... Nej, det pratade vi väl om lite med. Ja. Lysen och sånt. Ja, så det har jag beställt. Men det har ju gått jättebra. Ja, det var inte farligt. Och jag var lite orolig för bromsarna och det. Ja. Så att det är rätt justerat och så ju. Det har funkat. Ja, gött. Ja, men det var rätt intressant när jag skulle besikta förresten. Jag kunde inte filma där inne. De var inte så sugen på det och inte jag heller för den delen. Men de hade ingen lyft för den heller. Så vi fick ju typ besikta den ute. Jaha. Och han kunde inte lägga sig under heller då riktigt? Eller? Nej, de den kunde inte det. Den är rätt så låg. Nej, de skrattade ju först när jag skulle köra in, för då har de ju bara en sån här billyft. Mm. Och då är framhjulet hamnar ju mitt emellan. Så det blev ju domkraft där halvt utanför. Och sen lyfta upp och fixa och dona. Men de tyckte det såg jättebra ut, så att jag är supernöjd. Jobbigaste var ju dock att köra dit den eftersom släpet var ju lika bred som Reliant'en. Så jag höll ju inte på att ta mig dit överhuvudtaget. Det löste sig. Det löste sig, ja. Jag kunde ju inte öppna dörrarna för det var så höga lämmar också. Så att när jag väl satt i bilen så blåste ju bakdörren igen. Så då fick jag knacka på fönstret där nu. Var det någon snäll tant som kom och öppnade åt mig. För jag hade ju låst in mig själv där, vet du. Så att, ja, det hände jag ju. Ja, det gör ju det. Hörru, jag såg din verktygslåda här bakom. Ja. När vi pratade om dina verktyg kontra mina verktyg. Mina gick ju sönder. Mm. Men du hade en rätt skön nyckel där. Och det är den jag brukar ha med mig i moppen här. Ja, precis. Den är ju bara en 36, den är inte så stor egentligen. Alltså, är det där ett vardagsverktyg för dig alltså? Ja, det är rätt vanligt att jag använder det på jobbet. Jag har väl upp till 50. Men jag ser verkligen fram emot att få nyttja den här nu i någon vecka, får vi se hur det funkar. För jag antar att det kommer väl vara... Ja, det, vi har ju inte kört någonting med bilen, så man vet ju inte något. Ja, alltid är det något som går sönder. Men nu är inte det här projektet klart, utan det finns några grejer till som jag ska fixa. Så när jag börjar lugna ner det för dig, då svänger jag förbi och sen tar vi en riktig åktur. Jajamän. Vi hörs. Ja. Nybesiktad bil, så ska man såklart ut och åka. Och nu har vi varit och slängt skräp, vilket den funkar yppligt till. Nu ska vi åka och bada och sen ska den här tvättas. Funkar den att kasta skräp med då? Yes. Den är så matt i lacken så man kan se fingeravtrycken kvar här, så vi håller på att skruva med den. Det är hemskt ut i färgen. Den här har nog inte varit tvättad på 10 år. Fullt med fågelskit och såna här grejer. Här bak på bagageluckan så är den typ som alldeles torr. Det är skit i små, små sprickor här. Och sen växer det mossa på den. Mossa runt rutorna här. Sen är det någon som har tejpat runt alla dörrlister, så det klistret sitter ju kvar. Så det måste jag försöka ta någon medel och ta bort. Titta skiten som rinner av. Det här. Jesus vad skiten den här var. Det kommer att vara 100% elfel på den här sen. Mossan borta. Men gammal tejp, den sitter kvar. Det här på bagageluckan som var alldeles skrovligt här, det är borta nu. Det är lite små sprickor kvar. Renare blev den i alla fall. Nytvättad Reliant, va? Nybadad fru. Nu vill vi käka glass. Yes.
Nu är det en helt annan blå färg på den här bilen. Jag hade ju tänkt att polera den här. Någon har försökt polera. Men när man börjar titta närmare på lacken här. Alltså det är ju inte möjligt att göra. Och jag tror lacken på den här måste vara typ 1 mm tjock. Och skulle jag polera det här som är på taket så blir den ju alldeles prickig. Jag har en annan skön idé. Men det får du se i nästa avsnitt. Tack för att du kollar. Så syns vi. Hej på er!